Jag skulle gärna vilja bjuda er alla hjärtligt välkomna till mitt föredrag ikväll. Jag måste säga att det är en mycket stor överraskning att se så mycket folk här. Det hade jag inte tänkt mig. Jag visste inte heller att det inte var en hemlighet att jag har födelsedag idag. Men det ser jag att det inte är. Jag ska bringa en hjärtlig hälsning till alla från Martinus. Och också tackar jag alla för att jag har kommit hit. Och på det sättet verkligen har gjort min födelsedag mycket, mycket festlig. När jag, och det måste jag säga, idag har blivit 65 år ung, för så känner jag det. Efter min operation för 2 år sedan har jag verkligen varit så pigg och frisk, och det är underbart och skönt när man ska resa så mycket som jag gör. Men då är det ju på samma gång också man känner att man får hjälp och kraft till att göra det arbetet. Jag skulle ikväll tala om ett internationellt världsrike under skapande. Och man kanske kan tänka sig att just som världssituationen är nu, att många skulle vilja säga, ja men det där, det är väl en utopi. Det kommer väl aldrig att bli så. Men Martinus understryker mycket starkt att vi är på väg emot något sådant. Och jag skulle gärna vilja be om ljusbilder. Det är, ja, tack ska du ha. Jag tror att de flesta av bilderna är så skarpa att vi inte behöver släcka ljuset. Men kanske en och annan, speciellt i svartvita, inte står så skarpt, så då kanske när de kommer vi slockar ljuset bara medan de är framme. Jag visar först Martinus symbol nummer 4, vägen mot ljuset. Där Martinus talar om utvecklingen helt från mineralrike, genom växtrike och djurrike, fram över gränsen här till den delen av djurriket som vi tillhör. Vi som faktiskt är halv djur och halv människa, övergångsväsen mellan det egentliga djurriket och det Martinus kallar det riktiga människoriket. Där stjärnan här symboliserar den jordiska människan på hennes nuvarande utvecklingssteg. I alla fall där det liksom genomsnittet av de jordiska människor befinner sig. Och vi ser jorden här. Vi ser dessa 2 orange färgade linjer som symboliserar att mineralrike, växtrike, djurrike och jordmänniskor, det finns på jorden. Men det riktiga människoriket, det finns ännu inte på jorden. Något annat väsentligt på symbolet här är ju det violetta fältet och det vita fältet. Där vi också kan följa det uppåt inom en sådan enskilt område här som symboliserar ett levande väsen. Och det vill säga hennes fysiska kropp. Och då vill det säga hennes jag och hennes skapare upplevelsesförmåga. Som en del av hela universums jag och skapare upplevelsesförmåga. På samma gång som hennes fysiska organism är en del av universums organism. Den treeniga principen som Martinus talar om, att universum är som ett levande väsen. Och där var och en av oss som ett levande väsen. Och så är det därför att vi är en del av det levande universum. Vi ser att jordklotet närmar sig gränsen till det riktiga människoriket. Eller som stjärnan här symboliserar kosmisk medvetande. Martinus talar om, baserat på hans analyser av livsenhetsprincipen i världsalltet, att jorden liksom andra klot, som solsystemen, som vintergator, supergalaxer, är levande väsen.
Og likadant om vi går den andre vegen ned i mikrokosmos, til eksempel inn ut i vår egen kropp til organer, celler, molekyler, atomer, elektroner og så videre, levende vesen inn ut i levende vesen som bilder universet og materie for hverandre. Men noe spesielt og aktuelt for oss er naturligvis jordens forholdande. Jorden, i vars kropp, vi jordiske mennesker, er de högst utvecklade fysiska cellerna, så att den jordiska mänskligheten tillsammans bildar detsamma som vår hjärna inom vår kropp. Så vi så att säga är hjärnceller inom jordklotets fysiska kropp. Och jordklotet, säger Martinus, kommer i sitt nuvarande inkarnation att få uppleva kosmiskt medvetande. Vilket naturligtvis betyder att jordklodens hjärnceller kommer att få kosmiskt medvetande. Och det är vi. Men nu är det så att 3000 år. Det är inte så, det vi kallar 3000 år. Det är inte så lång tid för ett klotväsen. Det är bara några få ögonblick. Men för oss är det alltså ungefär 3000 år. Martinus säger han har gett en ganska stor magen när han säger 3000 år. Men då säger han att då är jordklotet här i sin utveckling och det vill säga att då finns det riktiga människoriket på jorden. Men det kommer inte att skapas genom mirakler och inte heller genom någon form av diktatur. Men genom den utvecklingen som för sig går inom den enskilda människans medvetande. Därför spelar vi alla en roll. En väsentlig roll och inte någon av oss spelar någon större roll än någon annan. När det gäller att förvandla livet här på jorden. Från att vara, inte en djungel som i djurriket, men den intellektualiserade djungeln som vi jordiska människor faktiskt har gjort människolivet på jorden till. Och förvandla den till en sådan värld som vi talar mycket om och längtar efter, en fredens och fridens värld av ande, konst, skönhet, frihet, fred och frid, av frihet och jämlikhet och broderskap. Martinus talar inte om det som en utopi. Han säger att det världskrisen som vi får uppleva nu är baserat inte bara på de jordiska människors förhållande till varandra. Det är det naturligtvis också. Men det är inte slump att du och jag andra jordmänniskor just är inkarnerade på jorden och inte på ett annat klot. Och inte i en annan solsystem heller. Vi är här just av två orsaker. Den ena det är den att vi kan lära något på jorden just nu. Just något som var och en av oss behöver i vår utveckling. Och det andra, ja det är detta att var och en av oss kan göra något till. Ja faktiskt bli en pionjär i utvecklingen från den intellektuella djunglen till fredens och fridens värld. När det gäller den utvecklingen. Då är det naturligtvis för människan baserat på många inkarnationer. Likadant som inom en inkarnation i ditt eller mitt liv. När det gäller cellerna och längre ner i mikrokosmos, de levande väsen, ja de dör och föds. Och inkarnerar på nytt i det universum som är vår kropp. Och så är det ju också att vi dör men vi föds på nytt. Och de flesta av oss på jorden. Just därför att vi har en mission, både något att lära här och något, ett arbete att utföra här. Men det som händer i den utvecklingen fram mot kosmisk medvetande är ju baserat på att det till jorden, är det tillräckligt tydligt symbolen, eller ska vi släcka ljuset? Är det bra? Ja. Här ser vi den dubbla cirkeln här, mellan andra cirklar. Den symboliserar jorden medan andra klot i universum. Och där ser vi här för ovan på symbolet
vad Martinus kallar den kosmiska skapelprincipen. Och det vill säga själva den gudomliga skapade kraft i universum. Och Martinus använder uttrycket och säger själva den sexuella kraft i universum. Därför att det sexuella inte bara baserat på det vi kallar det sexuella. Så som det är djurriket och så som det är hos den jordiska människan. Det är bara en enskild liten flamme i den kosmiska solen som vi ser där. Som faktiskt genomstrålar hela världsalltet. Och kommer i speciella strålar till mikrokosmos. Till cellernas och atomernas världar. Och i andra våglängder till kloterna. Och andra våglängder igen när det gäller solsystem eller vintergarter. Och när det gäller kloten, då gäller det också att dessa strålar och vågor transformeras om. Så att de också kommer att drabba de levande väsen som lever och röras och är till i klotets fysiska kropp. Vi ser dessa mörkare och uppåt ljusare och ljusare fälter. De illustrerar sådana kosmiska impulser som strålar ut. Och när det gäller jorden, då talar Martinus om att de kommer från ett speciellt center i Vintergatan. Från klot med kosmisk medvetande. Som alltså ger impulser till jordklotet. Så man kan säga att dessa klot med kosmisk medvetande jo är gudomens organer. Varigenom gudomen ger impulser till jorden. Men på sådana klot finns det ju också levande väsen. Och de levande väsen som befinner sig där har också kosmiskt medvetande. På ett klot med kosmiskt medvetande. Och dessa väsen, några av dessa väsen, strålar då som bärare av en sådan kraft in i jordklotets andliga kroppar. Som för oss, till exempel efter döden, är andliga världar. Och bland dessa väsen är ju sådana som Martinus kallar världsåterlösare. Som är bärare av en impuls. Som på det sättet transformeras. Som människor kan ta emot det. Det är en sådan uppgift Kristus hade. Det är en sådan uppgift Buddha hade. Och det har varit andra tillbaka i mänsklighetens historia. Men det är inte bara det att en av dessa väsen inkarnera som världsåterlösare på det fysiska klotet. Det är på samma gång så att impulserna kommer. Det ligger i luften som man säger. Det vill säga det kommer som inspiration. Det kommer till de väsen som arbetar med vetenskap. Med filosofi. Med konst. Med politik. Med religion. Med teknik. Med mycket mycket annat. Så att det dels är väsen ibland som undantag, som inkarnerar, som världsåterlösare. Och dels är det andliga väsen som antingen själv eller vid hjälp av andra, för de har många hjälpare, ger dessa impulser till människor i den fysiska världen. Om vi nu tänker oss dessa tre impulser i förhållande till varandra. Då ser vi att den impulsen här, den håller på att försvinna från jordklotet. Den här dominerar jordklotet, men en ny världsimpuls börjar ha sitt inflytande på jorden. Den dominerande impulsen, det är den som finns bakom de stora, mera humana världsreligionerna. Medan den som håller på att försvinna, det är den som fanns bakom alla primitiva religioner. Men övergången är ju glidande, så det blandas i någon mån. Så också inom det området och det klimatet här finns den dödande principen. När Kristus sa, det blir sagt i de gamla, öga för öga och tand för tand. Men jag säger er, du ska älska Gud av hela ditt hjärta och hela din själ.
og din næste som dig selv. Så viser det jo at han vidste at den gamle impulsen med øga for øga og tann for tann, den var endnu mycket, mycket dominerende på jorden. Og det har den jo også varit på det sättet at når kristendomen utvecklades, då var det jo mer Mose-principen än det var Kristus-principen som kom og var det dominerende. När man tänker på jordens folk, där kan man ju säga att ingen har varit mer krigeriske än de som har kallat sig kristna. Inte bara på korsriddarnas tid, men också sedan. Vi vet att mohammedaner och kristna har kämpat mycket mot varandra. Men vad är det som gör religionen också till något som har med de döda principen att göra? Jo, det är faktiskt den gamla världsimpulsen som var en invigning i mörkret. Och där övergången till invigningen i ljuset, ja, det måste vara något som blandas där något av det gamla finns och något av det nya. Men nu är mänskligheten, börjar mänskligheten att bli mogen för den nya impulsen. Som är en fortsättning av det Kristus talade om. Det betyder inte att så ska det bara vara det vi kallar kristendom och alla religioner betyder ingenting. Det är tvärtom. Det betyder att religionerna kan närma sig varandra. Men det ska jag tala om lite senare. Men när det gäller denna nya världsimpulsen som kommer till jorden, då påverkar den både vetenskap. Så till exempel att det utvecklas en ny gren inom vetenskapen, parapsykologin. Och också en gren som är ekologin. Och båda delar där är något som har mycket med framtiden att göra. Men likadant vet vi ju hur tekniken har utvecklats. Det är också en del av impulsen. Ja, kan man ju säga, men människorna har ju för en mycket stor del använt tekniken till exempel till vapen. Ja, men det är ju baserat på människors medvetande. Impulsen kommer och är de ännu inte mogna för att använda det på ett humant och mänskligt sätt. Ja, så använder de det naturligt i förbindelsen med deras djävulsmedvetande. Djävulsmedvetande är just ett uttryck Martinus använder för det övergångstillståndet mellan djurrike och riktigt människorike som vi representerar. Svingsväsen, halv djur och halv människa. Djuren är inte onda, men människan som börjar att använda logik, överblick över orsak och verkan mer och mer och förbinda det med djungelns princip, det är djävulsmedvetande. Och det är det människorna gör nu. Och det är det vi får uppleva som begreppet helvete. Ragnarok, vad vill vi kalla det, som är det som för sig går på jorden just nu. Men vad betyder det? Det betyder inte att mänskligheten ska spränga sönder jorden och sig själv. Det betyder en undergång. Men det betyder en undergång för allt vad som har med intolerans och vrede och hat att göra. Det kommer att underminera sig själv. Det är det som håller på sin undergång nu. En gammal värld, en gammal världskultur, har sin dödskrampa och en ny världskultur håller på att födas. Och när jordens människor just nu lever mitt emellan, så att säga, en sådan dödskamp och en sådan födelsevånder, så är det ju egentligen inte märkvärdigt att det finns sådana spänningar och en sådan kris på jorden. Det kan vi se i ett makrokosmiskt perspektiv också. Och det är väl alltså i det här fallet jordklotet som levande väsen som mottar den där impulsen. Och som ska få uppleva i sin nuvarande inkarnation kosmiskt medvetande. Innan ett väsen upplever kosmiskt medvetande,
Då upplever väsendet en spänning, en mycket stark spänning i sitt medvetande. För det är ju ett önske om att ta bort allt negativt ifrån sitt medvetande. Allt det som väsendet känner som det onda inom sig själv. Och att utveckla det positiva, det goda inom sig själv. Och i det spänningstillståndet, i sitt inre, befinner jordklotet sig. Men det strålar ju in i jordklotets dagsmedvetande. Och jordklotets dagsmedvetande bäres av jordklotets hjärna. Och det vill säga den jordiska mänskligheten. Så när vi upplever i vår värld den yttre spänning, i sådan spänningstillstånd som vi upplever nu, ja, då är det resultatet av jordens spänningstillstånd. Men på samma gång är det ju också så att det inte resultatet bara av det gamla öga för öga och tand för tand som håller på att försvinna, men det är också den nya världsimpulsen där intellektet måste förbindas med känslan, som medkänsla, samkänsla, kärlekskänsla, samvetskänsla, intellektualiserad känsla. Det är det Martinus kallar den heliga anden. Och den håller på att utvecklas på jorden just nu. Och många människor finns över hela världen, spridda över hela världen, som har förmåga att ta emot denna nya världsimpuls. Och som på det sättet kommer att bli pionjärer för det riktiga människoriket på jorden. Men, som jag visade vid mitt förra föredrag också, impulsen kommer, även om det här är visat på ett litet annat sätt. Men jorden befinner sig i mörkret. Och den är brinnande. Och orsaken den ser vi med dessa två stjärnor där. Och de orange färgade strålar som utgår därifrån emot varandra. Martinus kallar detta symbol nummer 3 intolerans. Och stjärnorna där kan symbolisera dels grupper av stater med olika ideologier som står emot varandra med intolerans. Eller det kanske bara är stater som bekämpar varandra utifrån var och en deras egen national egoism. Eller det kan vara inom en stat där olika politiska grupper av människor står emot varandra med intolerans och vrede och hat och säger det är de andra som har orsak till att det hela är åt helvete och så vidare. Eller det kan vara två enskilda personer emot varandra som hatar varandra och som på många olika sätt försöker att genera varandra så mycket som möjligt. Inte genom att döda med vapen, men kanske i en sådan situation kan stråla ut sådana dödande, dräpande ord. Som där de verkligen önskar att tränga in, inte i den andra människans fysiska kropp, men i hennes känslokropp. Och faktiskt såra henne känslomässigt så mycket som möjligt. Så alltså helt in i vardagslivet mellan de enskilda människor finner vi principen här, och därför är jorden i brand och därför är jorden i mörker. Men Martinus understryker att han har visat principen här, men det är faktiskt inte slett så farligt som vi ser det här. För det finns så småningom ganska många människor på jorden som faktiskt har mer eller mindre övervunnit detta princip inom deras medvetande. Och det vill säga att dessa människor tar emot ljuset. Men så länge det är dominerande, detta intoleransens princip på jorden, ja, så länge måste vi få uppleva ett andligt mörker. Här ser vi Martinus symbol nummer 2, världens återlösningsprincipen. Och den stora pyramiden vi ser här påminner det ju om, det är faktiskt utvecklingssteg helt nere från det egentliga djurriket, där vi kan tänka oss flera svarta steg här, upp till primitiva och så småningom högra jordmänskliga steg, där vi kan tänka oss många, många små steg emellan de stora, och det var alltså säga baserat på reinkarnationsprincipen.
Stjärnan vi ser där, den symboliserar världsord och lysen. Och vi ser dessa strålar som från det gula fältet här uppe som symboliserar det riktiga människoriket. Och dessa världar där det kosmiska medvetandet dominerar. Alltså faktiskt gudomens primära medvetande. Är det ifrån strålar dessa impulser helt ner i djurriket? Ja. För dessa världsimpulser är ju anpassade till dessa, också dessa primitiva väsens utvecklingssteg. Så impulsen just drabbar väsendet som en impuls. Som är på våglängd med dess medvetande. Också även om det är ett mycket primitivt medvetande. Därför ser vi den orange färgen här. Det är, kan man säga, invigningen i mörkret. Som väsendet måste genomgå innan invigningen i ljuset. Och det är ju det som har pågått genom alla primitiva människostadier tillbaka, ännu längre tillbaka än det vi kallar historisk tid. Där det också har varit så för en stor del att mänskligheten har varit ledat och styrat av diktatorer. Där har vi konungsprincipen och hövdingsprincipen och så vidare. De gamla vikingar här i Norden hade ju också en sådan princip. Och de var ju också religiösa. Men efter deras religion var det ju så att paradis, ja, det var ju Valhall. Och det var detta att dödas i kamp, så kom man i detta paradis. Och i det paradiset, där var det ju kamp också, även om eftersom de var döda så kunde de inte dödas. Men de upplevde det där som sportskamp och så. Och så kunde de resa igen och ha deras mjöd och fläsk och valkyrie och så vidare. Och det var deras paradis. Men så är det utvecklingssteg för allt. Och när det gäller den nuvarande mänskligheten, ja, då är det ju så att, jag tror det har väl varit så att Holocaust-filmen som har varit visad i dansk tv, den har väl varit visad i svensk tv också. Och därigenom hade ju igen kommit mycket fram av diskussioner om andra världskriget och helt tillbaka till första världskriget och ja, faktiskt det helvete som tusentals av människor genomgick. Varför? Ja, se i det kosmiska perspektivet. Är det kulminationen av mörkret som vi upplever nu? Därför att människor nu har förenat den dödade principen, djungelprincipen, med så hög intellektuella krafter av intellekt som hör till moderna flyg med bombningar, som hör till raketvapen, atomvapen, neutronvapen och vad det heter allihop. Och många säger, men det hela har ju blivit värre och värre på jorden. Det onda har ju bara blivit större och större. Och därtill svarar Martinus, nej. Men de krafter som finns bakom det så kallade onda, de har blivit större. Därför att mänskligheten har utvecklats intellektuellt. Och utvecklat vetenskap och teknik. Och kunna använda det också i den dödande principen i krigets och intoleransens tjänst. Men på samma gång har de utvecklats Röda Kors. På samma gång har de i alla fall en hel del stater utvecklats en bättre social standard. Önskan om frihet och jämlikhet och broderskap och mycket, mycket annat. Så alltså på samma gång som det så kallade onda har intellektualiserats och därigenom har blivit värre. Också på det sättet att när det tekniska utvecklas, så vet man ju på en gång över hela klotet när det till exempel var krig mellan Kina och Vietnam. Tillbaka i århundraden, då skulle det gå lång, lång tid om innan man skulle kanske höra i Norden att det har varit krig i Kina. Ja, många människor visste överhuvudtaget inte att det var något som hette Kina. Men nu är det ju så
med trafik och med radio och med television och med radar och mycket mycket annat, att jordens nervsystem har utvecklats. Men det betyder ju att för oss jordiska människor blir det mer och mer så att jorden är en enhet och en helhet. Och nu kan det inte hända något på en plats utan att man vet om det på en annan plats. Och inte bara det. Men så småningom, och det lärde vi också under första, ännu mer under andra världskrig och oljekris och så vidare, att är det svårigheter på en plats på jorden, ja då kommer svårigheterna och känns över hela jorden. Alltså jordens känslighet utvecklas. Och människorna. Men allt det där kallar Martinus inte det onda. Han kallar det obehagligt goda. Han säger det är just detta, smärtan och lidandet och svårigheten, som måste lära människorna. Detta och äta av frukterna på kunskapens trä, på gott och ont. Som väl aldrig har gjort så mycket på jorden som den moderna Adam och Eva gör det. För att lära känna skillnad mellan gott och ont. Och bli liksom Gud. Eller som det står i den engelska bibelöversättningen, liksom gudar. Ja, och bli kosmisk medvetna väsen som kommer att bli organer i gudomens primära medvetande och därigenom gudomliga medarbetare och medskapare i universum. Vi ser här övergången från den dödande principen till det gula. Och det gula, det symboliserar de högre religioner. De högre religioner som ju lärar människan om nästa kärlek. Så det är många som vill säga, men vad nu i Iran som det för sig går där? Tänk på den där gamle mannen som kom från Paris och på en gång vill ha det hela tillbaka till en mycket, mycket gammal modig form av islam. Och att kvinnorna igen ska gå med slöje och allt det där som de ju protesterar emot nu. Ja, men det som för sig gick där och som för sig går där, det har olika orsaker. Och det ligger ett ödesmönster bakom som kan ses i olika perspektiver. Ett av dem är detta. Att det där, det var egentligen bara en början till. Att vänsterorienterade krafter vänder på att överta den makt som de gärna skulle vilja ha i Iran. Om de får det eller inte, det ska jag inte tala om. Men det ligger bakom. Men på samma gång ligger det också bakom att när man på ett sådant sätt som Sharon har gjort det, har försökt att utveckla och kanske det har gått lite fort och väl också har varit på ett sådant sätt så det inte just har varit särskilt demokratisk, ja, då kommer din karma. Och har man kanske gått lite för fort med utvecklingen, då kommer det tillbaka steg. Därför att det som måste utlevas, det måste utlevas. Och det Martinus talar om som det tredje världskriget, som vi faktiskt har börjat att uppleva början till, det är ju något som också måste hända därför att det finns områden på jorden som absolut ännu inte är mogna för att vara medlemmar av jordens förenade stater. Och det gäller inte bara de så kallade u-länder i Afrika och Asien. Där är det klart att det måste en hel del erfarenheter göras. Men det gäller något annat och mycket väsentligt också, nämligen stormakterna. Martinus säger helt enkelt att efter i tredje världskrig, om det kanske också kommer i olika varianter och impulser, det är möjligt, men i alla fall när det är slut, då kommer det inte mer att finnas stormakter på jorden i liknande mån som Amerika och Tyskland och Ryssland och andra som de är just nu. I betydelsen militära stormakter. I betydelsen
kapitaliststormakter, diktaturstormakter, som kan dirigera och som kan ha vetorätt och som på samma gång kan försöka mägla mellan stater officiellt och mer hemligt skicka vapen till båda parterna. Det är ju vad som för sig går. De stater som baserat på den världsimpulsen här ett stycke in i nästa århundra kommer att bestämma att krig måste vara slut. Det är inte sådana stormakter som finns nu. Det betyder inte att de helt ska förinta varandra. Det betyder också att det i dessa stormakter inifrån kommer en nedbrytande kraft som bryter ner diktaturet, antingen det är en form eller en annan form för diktatur. Något sådant som i Ryssland att förbjuda all religion, och något sådant att kalla något för kommunism som inte har något med verklig kommunism, verklig gemenskap att göra. Och i Amerika med deras kapitalism och med deras rasdiskrimination, allt vad de gjorde till negrerna som de hämtade som slavar i Afrika och som de sedan har behandlat dem, ja, allt det där, det skapar ju en kollektiv karma. Så det kommer på olika sätt också att bli en inre brytning i dessa stormakter. Det vi ser här är ju denna nya världsimpuls som på samma gång ser vi när vi kommer närmare det målet som ju inte är ett enda mål men är början till något nytt och större. Det ser vi ju att när det gäller, om vi tänker det som symbol bara på olika religioner, inte att det bara finns tre, det finns ju flera, men vi ser att strålen närmar sig varandra. Och det vill ju säga att allt vad som heter religiös intolerans kommer att försvinna. Men då måste det ju vara något som liksom kan övervinna allt det splittrande som finns på jorden just nu. Som kan skapa en förening. Inom kemin, där finns det något som heter en katalysator. Och en katalysator, det vill säga en materie som utan att den själv förvandlas kan, när den tillsätts andra materier som inte vill ingå förbindelse med varandra, så kan den genom att tillsättas hjälpa dem till att ingå förbindelse med varandra. Kosmologin är faktiskt en andlig katalysator. Varför? Därför att den inte är en kritik varken av kristendomen i dens dogmatiska form, inte heller av islam, inte heller av hinduism eller buddhism, inte av olika politiska partier, inte av diktatorer. Tvärtom, den är ett försvar för allt. Ett försvar för allt i det perspektiv att den förklarar varför det har funnits och varför det finns och att det just nu inte kan vara annorlunda än det är på basis av det förflutna och med hänblick på framtiden. Att varken du eller jag eller någon annan just nu kan vara annorlunda än vi är baserat på de talanger och förmågor vi har utvecklat genom en rad av inkarnationer. Men vi passar alla in i ett livsmönster. Och vi har dragits till jorden just därför vi passar in i det livsmönster. Och som jag sa tidigare, i två variationer. Dels genom vad vi kan mottaga och erfara och uppleva. Och dels vad vi kan ge ifrån oss i tankar och känslor och handlingar i livet, i vardagen. Vi ser hur den gula färgen förvandlas till den vita. Och den vita, ja, det betyder faktiskt den andliga vetenskapen. Och det betyder faktiskt att människan inte bara blind ska tro på Gud eller ska tvivla, men
är att känna och fatta. Och fatta meningen och förstå att det finns en mening med hela mänsklighetens liv och den enskilda människans liv. Och att den meningen, det är faktiskt denna hela jordmänskligheten ska utvecklas fram till pyramidens topppunkt, till kosmisk medvetande. Du och jag kan inte förvandla andra människor. Det som är vårt arbete, det är förvandlingen av själva. Men det betyder inte en navelbeskådelse. För det är ju i växelverkan med andra människor att den förvandling pågår. Ja, just i den förvandlingen som är att älska Gud över alla ting och sin nästa som sig själv. Kristus var ju faktiskt den som inkarnerade, det väsen som inkarnerade som modell på jorden, för att vara modell för, exempel på vad det vill säga på sådan klot och vara människan i Guds avbild. Han var det väsen som representerade principen att ta emot. Inte bara att han inte angrep andra som angrep honom, men också detta han inte försvarade sig. Och han sa: var den som dödar med svärd kommer själv att dödas med svärd. Det är många människor som säger att karmaprincipen, det är hedendom, den finns inte inom kristendomen. Det finns inte någon bättre definition på karma än just dessa ord av Kristus. Och när det gäller reinkarnationen, ja, då sa han ju tydligen till Nikodemus som kom om natten: om detta har föds på nytt av vatten och ande. Och han hänvisade till och talade om vintern, varifrån kommer den och vart går den? Ja, varifrån kommer vi när vi föds? Likadan som vinden kommer från något osynligt och känns, även om vi inte ser den, men ser dens verkningar, så är det ju också så att när du och jag föds till denna värld, så kommer vi från en osynlig värld och föds här, vilket inte betyder att människor ser dig. Även om I ser på mig nu, då ser I inte på mig. I ser mig inte. I ser verkningar som jag har skapat i den fysiska världen, likadant som vinden skapar verkningar i den fysiska världen. Och när jag dör, ja, så betyder det att dessa verkningar inte kan skapas genom en fysisk kropp med fysiska våglängder. Men det betyder inte att jag försvinner. Det betyder bara att den form av vind som jag har skapat då inte visar sig en tid i den fysiska världen. Och det gäller oss alla. Reinkarnationen i förbindelse med utveckling från mineral till människa. Och nu är vi mycket, mycket starkt på väg att bli människor. Människan i Guds avbild. Här ser vi igen jorden. Och vi ser den delad i tre avdelningar. Vilket inte ska förstås så bokstavligt. Att det är geografiskt att den kan indelas på så sätt. Det är symbol på psykiska, mentala klimat. Som finns på många olika ställen på jorden. Det vi ser här, det är ju de kosmiska impulser. Och när vi ser dessa olika områden här och alla dessa vita cirklar med pilarna, då ser vi hur pilar här pekar mot dessa orangefärgade stjärnor. Och det är ju just intoleransens princip som vi såg på den tidigare bild. De symboliserar olika stater. Det är inte så att vi ska räkna, för det är bara symbol och inte något bokstavligt. Men alltså hur staterna, baserat på deras regeringar och ett flertal av människor inom dessa stater, faktiskt går in för krig, för angrepp, eller i alla fall för försvar. Och det vill säga med vapen. Men det vi ser här, det tredje mentala klimat, där ser vi att det finns länder där pilarna liksom börjar att dras, kan man säga, mot den magnetpolen här.
som faktisk er det humane og den nye andlige verdensimpulsen. Og det vil jo si, ja, områden der demokrati bør jo spille en større og større roll, men også det kommer å spille en større roll at man innom det sosiale området, innom det økonomiske området, innom det arbeidsmessige området. Og det er jo på sett og vis også i Sverige, det finnes jo overalt, for det er jo ikke bare nasjonelle kriser, det er kris på jorden. Og det som før seg går, det er jo dette, at vi måste lære, ikke bare å tenke på oss selv. Det gjelder både den enskilde menneske, og det gjelder enskilde grupper av mennesker i forholdene til hverandre. Jeg talade om hur nya impulser kom också till vetenskapen, ekologien till exempel. Ekologien, ja, det vill ju säga detta att man börjar att se mer på landskap som en helhet. På växterna, både mineraler och växter och djur och vatten och så vidare, och människornas förhållande till detta. Börjar att se på människan, inte bara som ett väsen som har fått jorden till förfogande och kan göra med den vad hon vill. Men en organisk helhet där hon är en del av den helheten. Och inom en organism, där vet vi ju att är det fel på något, ett organ samarbete med ett annat organ, då kommer det att känns som smärta och lidande och sjukdom i kroppen. Och det gör vi också på jorden nu, därför vi inte har lärt oss samarbete med naturen. Men nu kommer det så småningom. Och när det gäller parapsykologin, ja, det är ju också detta, verkligen att fatta att vi är andliga, vi är strålformiga väsen. Arbetet med strålor och vågor och kraft och kommer ju att spela en större och större roll. Att verkligen fatta att var och en av oss har ett kraftfält kring den fysiska kroppen, det man med ett gammalt uttryck kallar auran. Modernt uttryck har vi kallat det kraftfält. Och att ifrån detta kraftfält strålar en del av det som en strålkropp in i den fysiska kroppen. Och där påverkar den computer i organisk materie som är vår hjärna. Som består av levande hjärnceller som också är levande väsen. Och som vi själv har programmerat, det vill säga att det är de talanger och förmågor som du och jag har utvecklat i tidigare inkarnationer. Som där också verkar som ett ödesmönster. Och när vi har byggt upp kroppen i moders liv, ja, då vill det säga att vi drar sådana mikroväsen till oss som vi är på våglängd med. Och när det gäller annars utskiftningen av cellerna och molekylerna och atomerna i kroppen genom barndomen och ungdomen, den mogna ålder fram till ålderdomen, ja, det är ju också så att vi drar sådana mikroväsen till oss som vi är på våglängd med. Utvecklas vi, då blir det högre utvecklade mikroväsen. Är det så att vi faktiskt kanske blir psykisk eller fysisk sjuka, ja, då kan det vara tvärtom. När det nu gäller jorden som en levande organism, då ser vi alltså här ett område, ett psykiskt område, där det alltså kan finnas på olika ställen fysiskt på jorden, där väsen börjar bli mer och mer mottagliga för den nya världsimpulsen, för önskan om fred och frid på jorden, för önskan om att krig skulle vara slut, och en börjande förståelse av att likadant som man inte kan så vete och skörda havre, så kan man inte heller så krig och skörda fred. Det kan man bara genom att så fred. Det är det människor måste lära nu. Och inte bara som nation och ideologier, men den enskilda jordiska människan. För allt är avhängigt av henne. Av henne i förhållande till gudomen, till världsimpulsen. Så mycket betydelse har både du och jag. När det nu gäller intoleransens princip och därmed krig, då ser vi på det nästa symbol här,
symbol nummer 25, mänsklighetens karma. Vad vi här kan kalla vissa variationer av kollektiv karma. Så jorden har ju som levande väsen också sin karma. Och vad den ännu har tillbaka av en viss mörk karma måste övervinnas innan den kan få sitt kosmiska medvetande. Det betyder inte jordens död. Det betyder kanske vissa psykiska och fysiska svårigheter. Kanske vissa mindre sjukdomar och inflammationer i dens kropp. Men inte mer. Men när det gäller den jordiska mänskligheten, ja, då är det ju så. Och det symboliserar dessa två mentala klimat. Att de väsen som faktiskt går in för dödandet. Ja, inte det att man går in för att mörda. Men är det krig? Ja, om mannen blir soldat, då måste han ju mörda. Men då är det ju bra för fäderna i landet där han mördar. Då är han närmast en hjälte när han mördar. Även om det i vardagen skulle vara en brottsling om han gjorde det. Det finns många exempel på soldater inom de både krig i Korea, Vietnam och också andra världskrig som sköt deras vapen i luften därför de inte ville döda. Och vi vet ju hur det finns vapenvägrare inom olika länder. Och det är ju baserat på vad dessa människor har upplevt av krig. Både dödat och själv blivit dödat i många inkarnationer. Och det gäller ju inte bara män som i vanlighet har varit dessa som kämpade, även om kvinnor ibland också har gjort det. Men kvinnorna har ju också fått upplevt krigets lidande och svårigheter. Både i de former av krig vi hade i det förflutna och inom moderna krig. Ja, men dessa erfarenheter gör att människans medkänsla, samkänsla, samvetskänsla utvecklas. Att människan känner inom sin egen kropp och sitt eget medvetande vad verkan av en sådan orsak skulle vara och döda eller för andra människor att lida. Men ännu är det många som faktiskt kan göra det. Och de som ännu kan göra det, de gör det. Och det vill säga att de utlöser varandras karma därigenom. Men därigenom kommer också så småningom en förändring av båda parter att för sig gå. Men sådana världskrig är just något som kan vara en variation av en sådan kollektiv karma som vi ser där. Och vi ser den i två variationer. Varför har Martinus visat den i två variationer? Ja, det har han faktiskt därför att det kan ha två olika verkan. Och även om människor kanske i allmänhet skulle mena att här, där människorna kanske inte dödas, men blir invalider och upplever lidande och svårigheter i ruiner och så vidare. Ja, men det är väl inte så farligt som här där de dödas. Tvärtom, säger Martinus. Här där de snabbt dödas. Då är det en befrielse. En mycket, mycket snabb befrielse från lidandet. Medan det här faktiskt är det området där människor som invalider, kanske både psykiska och fysiska invalider, i en period måste uppleva stor smärta, stora svårigheter. Men inte som straff, men som undervisning. De som finns inom det mentala klimatet här, där ser vi också en övergång, men annars så ser vi det ljusa området här. Ja, men det finns ju bara inom det mentala klimatet med deras medvetande, därför att de har varit igenom det där och har gjort dessa erfarenheter. Men det betyder också att de i sådana eventuella katastrofer, antingen det är naturkatastrofer eller krigskatastrofer, vill vara beskyddade. Beskyddade
kanske både mod och dödas, som alltså, som jag sa, inte är så farligt. För de får hjälp strax på det andliga planet, och för dem är det en befrielse. Eller kanske som dödar de en period för upplever stora svårigheter. Men det är det som gör att de så småningom inte mer är på våglängd med det klimatet. Ja, men begreppet beskydd, det ligger ju i auran. Där ligger vårt beskydd. Och det vill säga i vårt medvetandes vibrationer som finns där. Där det är frågan om vad en människa kan ens göra och vad hon inte kan ens göra. Och där är en ting som Martinus också, när han talar om det där symbolet i den eviga världsbilden, där talar han om att det gäller ju inte bara dödandet av människor. Det gäller också dödandet av djur. Inte det att Martinus med en pekfinger vill säga nu måste du bli vegetarian. Det gör han inte. Men han säger som ett led i sina analyser att så småningom som människans etik och moral utvecklas, hon blir en mer och mer mänsklig kvinna och mer mänsklig man, så börjar hon också ta avstånd från dödandet av djuren. Också när det gäller hennes egen föda. Tänk om bara var och en av oss själv skulle döda de djur som skulle tjäna till vår egen föda. Då var det bara av den orsaken fler vegetarianer än det är idag. Men där ser vi också. Ja, med mina 65 år kan ju säga jag har upplevt en ganska stor förvandling i Danmark där. Där kan man säga att var man längre fram i Sverige på grund av Värland och andra. Men nu är det ju så i Danmark till exempel att vegetariska affärer och restauranger och så småningom utvecklas mer och mer. Och så upplever jag något mycket, mycket skönt. Både i Danmark och i Sverige och i Norge och i Tyskland och i andra länder där jag kommer ibland. Att fler och fler ungdomar faktiskt känns att vara mottagliga för den nya världsimpulsen. Och det är ungdomarna som är framtiden. Och detta att vara född i Skandinavien, säger Martinus, att det faktiskt på sätt och vis är en form av beskydd. En beskydd på det sättet att de människor, de flesta av dem har varit igenom den värsta karma. Men naturligtvis är det så, som Tolstoj skrev någon gång. Så länge det finns ett slakthus på jorden så finns det också en krigsskådeplats. Det sa Tolstoj. Men förändringarna pågår. Och det är en forcerad utveckling som pågår nu. Mer och mer. Fram mot det vi ser här. Symbol nummer 26, den kommande fullkomna världsriket. Det kommer inte på en gång, men det utvecklas så småningom. Men där är det viktigt att tänka på, inte bara en utopia, att det ska komma om så och så många tusen år. Det kommer ju faktiskt snabbare på det sättet att början till det finns redan inom dig och inom mig. Annars var vi inte här ikväll. Naturligtvis är det inte så man behöver studera Martinus kosmologi för att det ska vara inom en. Det finns många människor på jorden som har det inom sig. Men det Martinus talar om, att hans bok, det tredje testamentet, som han ju håller på att sluta snart. Om ni frågar när, då måste jag säga, det kan jag inte svara på. Men han säger att med den boken vågar han att kalla hela sitt verk, sina kosmiska analyser, på det tredje testamentet. Och det kommer att skapa ganska stor, ja, både motstånd och också entusiasm. Och blir mer och mer känd därför att den kommer ut på andra förlag och på andra språk och sprids över hela jorden. Men ju inte för att skapa en religiös sekt som man ska vara medlem av. Inte så att man, jag har någon gång hört det uttryck och jag måste säga,
att jag skrattade när jag hörde det. Och var Martinus frälst? Ja. Man kan inte vara Martinus frälst. Det är ju inte så att detta att lära känna kosmologin gör en frälst mer än någon annan. Det är ju bara det att man därigenom, också genom andra variationer av antivetenskap, kan få en impuls, en hjälp till självhjälp, till sitt arbete med sig själv i förhållande till sin näste i vardagen. Både till den näste som är andra människor, den näste som är djuren och växterna och mineralerna och organen och cellerna och molekylerna och atomerna inuti ens egen kropp. Det vi ser här är symbolet på det som kommer någon gång. Nämligen att världen regeras av väsen med kosmisk medvetande. Den gula solen med sina strålar vi ser där, den symboliserar en världsregering. Länge innan det, när vi har överstått den värsta kollektiva och individuella karma på jorden av den negativa form. Det är också mycket, mycket positivt som väntar på var och en av oss. Då blir människor helt klar över att det måste bli, liksom inom vår egen organism, ett organiskt samarbete mellan människor. Vi måste lära oss samarbete och inte bara att kräva mer lön och, eller också, ja, så som det ju har blivit affärsprincipen som dominerar i världen idag. Och affärsprincipen i sig själv är ju mycket bra, när det betyder lika värde för lika värde. Men när det betyder att några ska tjäna på andra, allt det där, det kommer att försvinna. Det kommer att bli så att det som egentligen är vår arbetsgivare, det blir staten. Men det blir inte en diktatorisk stat, som till exempel i Ryssland. Och inte heller en stor kapitalistisk stat som vi känner den i andra variationer på många olika platser. För det som kommer att hända nu, i den kollektiva karma, där många av oss kanske inte har så mörk en karma, men har vissa erfarenheter vi måste göra. Varför kommer det främmande arbetare till Sverige och till Danmark? Vi som kanske ofta när det gäller Amerika och Sydafrika säger, ja men varför behandlar de inte negrarna på ett mycket bättre sätt? Det är också människor. Så får man främmande arbetarna in i sitt eget land. Och vad upplever man då? Ofta en ganska stor intolerans emot dessa människor. Jo, vi måste ha det in. Nära vårt eget medvetande och vår egen kropp. Och göra våra erfarenheter. Och lära att vara enda människa, oavhängig av vilken färg hennes hud har, vilket språk hon talar och så vidare, är en människa. Och det är en människovärld vi måste skapa. Det gäller ju också språket. Och vi måste så småningom komma fram till ett internationellt språk. Och vi måste lära staterna emellan att samarbeta. Här ser vi pilarna pekar mot en världsregering. Det är det som kommer någon gång. Men innan dess måste man ju inom de enskilda länderna lära och samarbeta. Och det är det som vi måste lära nu. Och gå igenom några svårigheter för att lära det. Och när vi ser den gula, den gröna färgen här, betyder det den intellektualiserade känsla. Och när vi ser, om vi ser några på dessa olika områden, ser jag att mönstren är olika. Det symboliserar att det, var och en av staterna har så att säga deras individualitet, deras speciella förhållande till helheten med de förmågor och det de kan ge till helheten, likadant som människor. Och där kommer det att bli så som Martinus talar om, att allt vad som heter pengar och vara avhängig av pengar och pengars makt, som har dödat ännu fler människor än själva kriget har, ja, det måste komma att försvinna. För vad är det egentliga värde? Det egentliga värde är människans arbetsförmåga och människans skaparförmåga.
Och där betyder det också något. Att människan inte bara ofta mot sin vilja ska sälja sin arbetskraft. Och kanske ofta så att den som köper den gör allt vad han kan för att få så mycket som möjligt för så lite som möjligt. På samma gång som den som ska arbeta ju också gärna vill ha så mycket som möjligt för så lite som möjligt. Men där måste vi lära att det är inte bara grupper av människor och det är inte bara enskilda människor, men det är jorden och mänskligheten vi är satt här för att skulle skapa som en enhet i vårt samarbete med gudomen. Och en tusen till det, den kommer till jorden. Och till slut, den sista bild. Impulsen kommer till den enskilda människan som är inkarnerad i den fysiska världen. Och som är omgivet av naturens mineralrike och växtrike och djurrike och andra jordiska människor. Men bakom den fysiska världen, och som den primära orsaken till att både den och vår fysiska kropp överhuvudtaget finns, ja, där är den andliga världen. Och där är det levande väsende, den gudomen var ut i vi lever och rör oss och är till. Och vad skapar förmåga och kosmiska krafter strömmer till den enskilda människan om hon öppnar sig för den kraften. Och där är det Martinus talar om. De två vägar eller variationer som är viktiga i vårt förhållande till gudomen. Och den ena, det är det när man öppnar sitt medvetande genom bönen. Genom en sådan bön eller en sådan form av meditation på Gud som man känner är den rätta för en själv. Och till exempel ber jag om hjälp och kraft och styrka och tålamod och livsglädje och humör, gott humör till att komma igenom svårigheten och hjälpa andra i deras svårigheter. Men då kommer hjälpen också. Den kommer som impulser. Den kommer som inspiration. Och strålar in i människans medvetande och genom hennes fysiska kropp. Men den ska ju stråla vidare genom henne in i den fysiska värld. För det är ju denna fysiska värld vi faktiskt nu har till uppgift att vara med på att förvandla. Och även om du och jag bara kan vara med på att förvandla den lilla del av världsalltet som är din och min vardag, ja, men så är det inte slump var den vardag och hur och på vilket sätt den upplevs. Och vilka människor vi kommer i förbindelse med och växelverkan med. Och om vi där lärar, som jag var inne på i mitt förra föredrag, att helvete aldrig är de andra, som man ofta menar att det är hans skull och hennes skull och den skull och deras skull och de andras skull. Men att inget levande väsen får uppleva något annat än vad hon själv är den innerste orsaken till. Men då börjar hon förstå att också de som hatar oss, förföljer oss, sladdrar om oss, intrigerar emot oss och så vidare. Ja, men det är ju sådana som lärar oss något om oss själva. Och där har vi att den stora världsåterlösaren, det Kristusväsen som inkarnerade på jorden. Det är ju många Kristusväsen i universum, till andra klot och också andra i förbindelse med jorden. Men han som inkarnerade som Jesus av Nazaret lärde människor just detta. Förlåt dem. De vet inte vad de gör. Och han sa också till människor, tag ditt kors och följ mig. Och ditt kors och mitt kors, det är den fysiska kropp som vi är inkarnerade i, som i sig själv är korsets tecken. Då är vi korsfästade i fysisk materia. Kan vi bära det? Utan hat, vrede, surhet, bitterhet, jalousi och svartsjuka och avundsjuka och vad det heter alltihop. Det är svårt. Men vi kan alltid be om hjälp till att övervinna svårigheten på ett mänskligt sätt. Och be om hjälp till kanske också ibland. Och nu vänder vi det. Att vi är här en näste i förhållande till en människa
Och då kan vi vara ett av gudomens organer. Som genom vårt goda humör, som genom vår livsglädje, som genom våra praktiska förmågor, eller genom något vi kan säga, eller kanske bara något som strålar utifrån våra ögon, kan göra vardagen något ljusare och bättre för våra omgivningar. Men naturligtvis också att vi, när vi är inställda på det internationella, i en sådan form för samarbete med grupper, med andra och så vidare, kan vara med om utifrån de talanger och förmågor var och en av oss har, att göra livet mer mänskligt. Jag tycker det är strålande att se mycket av det som verkligen utgår från så många ungdomar idag. Inte de ungdomar man läser mest om i tidningarna, för det är inte så mycket sensation i att människor försöker vara bättre än människor. Men det finns. Och därför vi hoppas att de i lugn och ro kan skapa något mer mänskligt, som vi äldre, som jo inom ett visst område ska ha en underbar semester i den andliga världen, innan vi kommer igen på nytt på jorden. Att vi då kan arbeta vidare med det som vår tids ungdomar har gjort. På det sättet, från inkarnation till inkarnation, är var och en av oss med att skapa inte bara vår egen, men jordmänsklighetens framtid. Som en kommande mänsklighet, ett riktigt människorike. Och det är inte någon av oss som inte i framtiden kommer att få ett stort ansvar. Men det är klart, då måste vi ha större mogenhet än du och jag har idag. Ett ansvar med inom många områden att göra jorden mer mänsklig. Inom både detta att man ska arrangera och ordna och arbeta på ett internationellt plan. Mycket mer än vi kan göra idag. Med talangerna och förmågorna till allt detta, dem kan vi utveckla i vårt arbete med oss själv, genom att älska Gud av hela vårt hjärta och hela vårt själ, det väsen var i vi lever och rör oss och är till, och som ger oss all den kraft som gör vi kan leva. Men också vår näste som oss själva. Och i verkligheten är det samma sak, sett i tre olika perspektiv. Tack för ikväll.